Norra Slagnäs ligger mellan Arvidsjaur och Sorsele, mitt i den lappländska storskogen. Här finns Sveriges nordligaste mikrobryggeri, Nausta bryggeri, som startades av bröderna Max och Frank Stenberg. I Norra Slagnäs är entreprenörsandan stark. Det här är biltestarland. Flera av de stora biltillverkarna vintertestar sina nya bilmodeller i området. Arvidsjaur har under vintern direktflyg till städer som Hannover, Stuttgart och München. Naturen är vacker och vild. Byn ligger vid sjön Naustajaure och är förbunden med Hornavans-systemet. I den här miljön växte bröderna Max och Frank upp och idén om att starta ett mikrobryggeri uppkom för ett par år sedan. Nu är det januari och midvinter. Vinguiden har vägarna förbi Norra Slagnäs för att prata ale, snöskotrar och källvatten. Ja, Vinguiden befinner sig i Norra Slagnäs som ligger mellan Arvidsjaur och Sorsele. Och vi är hos Nausta bryggeri med Frank och med Max. Kan ni berätta lite? Ja, vi körde igång här för 2 år sedan ungefär. Började egentligen renovera upp lokalerna och började liksom greja ordning för att sätta upp bryggeriet. Så nu har väl funnits ute på marknaden här, jag har blivit drygt 4 månader. Men hur uppkom idén att starta ett bryggeri här mitt uppe i Lappland? Ja, men det var så vi kände att det var dags att Lappland fick ett mikrobryggeri. Eller den här regionen också fick ett mikrobryggeri. Så att ja, det var väl ett, ska man säga, intresse som spårade ur lite grann, kan man säga. Så att, ja, sen har vi bara kört. Så det är väl det. Är väl. De här lokalerna, vad använder ni dem till tidigare? Ja, det har väl varit lite blandat, men jag har stått sin beskärda del av skotrar, om man säger så. Och nu är det fullt med bryggeriutrustning. Jajamensan. Så att jag ska ändå säga att det är ett uppköp. Ja, det kan jag hålla med om. Vad är det för typer av öl ni brygger här? Ja, vi kör ju ale. Vi kör blond ale, brown ale, IPA, pale och stout. Så vi täcker väl av ganska mycket just där. Så att, det är det vi kör just nu. Sen får vi se om vi hittar på någon specialvariant här framöver. Så att, det är de vi kör. Hur ser det ut inför framtiden? Ja, det är ju att fortsätta expandera och bli liksom större. Men sen så är det ju att bibehålla en god kvalitet. Så att det är egentligen bara att fortsätta köra liksom. Vad betyder råvarorna här? Vattnet till exempel, vart tar ni det ifrån? Ja, det tas väl, vad kan det vara, 10 meter från bryggeriet ungefär. Så vi vill ha egen brunn. Så det är väldigt trevligt. Sen så, men råvarorna är ju grymt viktiga. Mm. Vi använder tysk malt och primärt amerikansk humle. Så jag menar, det är grymt viktigt. Hur har ni blivit mottagna? Jag har sett rätt mycket i media om er. Ni säljer genom Systembolaget på några ställen. Jo, vi är via Systembolaget och Servera. Det har varit väldigt, väldigt kul. Väldigt positivt mottagande och en del medier på dem och väldigt inspirerande också att folk runt omkring i kommunen också har varit så positiv. Så är det bra. De börjar väl gilla ale mer och mer också. Och även restaurangbranschen har sett. Jo, det har varit bra. Vi är ute på en bra många restauranger nu. Så att, och där är ju, ja, uppifrån, ja, längst upp i norr till ner till Sundsvall hela vägen ner, så att väldigt inspirerande att det har mottagits så bra. Ja, vad vill ni säga något mer här? Nej, men jag menar, det är ett jävligt roligt projekt. Jag menar, visst, det har ju varit sådana här tillfällen när man har stått och skottat korn 3:30 på morgonen och undrar vad fan man har gjort. Men det är ju jävligt rolig bransch att vara. Jag menar, det är generellt sett jävligt roligt. Så det är ungefär det.
Ni berättade att det är en hobby som har slagit slint, gått lite för långt eller vad man ska säga. Alltså, hur länge har ni hållit på egentligen med så ni börjar intressera er för att brygga? Ja, vad ska jag tro? Vad är det? 4 år kanske? Eller något sånt. Ja, där är kroken. Ja. Till och från sådär, men vi kände att nu var det dags att köra. Och vi fick ju väldigt, väldigt positiv feedback från en del som har varit väldigt rättvis i sin bedömning av det vi bryggde liksom på hembryggningsnivå. Så att från den punkten så då bestämde vi för att köra. Så efter den positiva feedbacken kändes att nu kör vi.